Nästa, i vilken punkt skär linjerna x plus 2 är lika med 3 och 2 i minus 4x är lika med 0? Det bra med ersättningsmetoden är att ni ska leta efter den enklaste variabeln. Till exempel om jag ska titta på x och y så har jag ett x där. Det är den som är enklast just nu. Vad ska jag göra? Jag ska lösa ut det. Så får jag så här, minus 2y, minus 2y. Så får jag x, den här är 0 nu, är lika med 3 minus 2y. Alltså det här x är den som jag ska ersätta där i x där. Okej. Okay. Så har jag 2y. Om man ska vara petnoga så skriver man så här. Så. Så har jag x och därmed 2y är lika med 3. Och sen 2y minus 4x är lika med 0. Det är vår ekvation. Och då har vi, det har vi gjort att x är lika med 3 minus 2y. Okej, så använder vi 2an då. Om vi använder 2an. Vi brukar skriva 1an där, 2an där. Så för ekvation 2 så har vi 2y minus 4. Istället för att skriva x så skriver vi värde på x. Det är 3 minus 2y. Det är två termer så det är därför vi måste använda parentes är lika med 0. Så har vi 2y minus 12 och sen negativ negativ då blir det positiv 8y är lika med 0. Så har vi plus 12 där plus 12. Då har vi 10y är lika med 12. Det där vi båda led med 10 så har vi i är lika med 1,2. Så vi vet redan vad det är, vad det är i. Sen löser vi x också där. Så har vi x är lika med 3 minus 2 multiplicerar med 1,2. Så har vi 3 subtraherar med 2,4. Så blir det 0,6. Så skriver man här x är lika med 0,6 och y är lika med 1,2. Och sen för att svara på frågorna då, frågan då, i vilken punkt skär linjerna varandra så är svar i punkten 0,6 och 1,2.